är lastad. Efter 2 månader så är det dags igen. Jag jobbar mycket och haft semester med familjen. Så nu ska jag iväg, träffa Mats. Ska vi ut och köra lite. Och nu gäller det att komma ihåg. Vad lärde mig innan sommaren? Det är liksom upp med armbågarna. Stå på tårna. Nu ska vi se var vi ska någonstans. Bara. Så nu blir det så här. Bara, ja, försöka komma ihåg vad jag gjorde innan sommaren. Får vi se hur det går. Solen skiner alltid när vi ska ut och köra en duro. Det är konstigt. Tjuvstopp. Jag tänker, jag håller bara. Jag håller bara. Brickan lite längre fram. Och är det en stor jävla sten? Men jag tror, jag ser att den inte kan åka över den stenen. Men det kan den ju. Här, fan, det är svårt. Jag fattar det där med tjuvstopp. Åh, fy fan. Vad ska det bli då? Det är en jävla buckla på Agerströ fick jag. Ja. Tror du det gör något? Välkommen in i klubben här. Tror du det gör något? Nej. Det är lite stenigt här uppe på det här berget. Så vi ska ner på andra sidan. Ja. Då kommer man köra upp vid en typ gräsåker. Och kan åka på så här kalhygge. Och då är det ingen sten alls. Nej, för det är svårt nu. Jag har ju svårt att åka upp för stenet så här. Ja. Men nu är vi liksom uppe på berget. Så nu kommer vi bara vara ner för med sten. Och sen blir det tillbaka den vägen. Ja, ja. Men... Jag har inte fått mycket på filmen, men det har varit
gasa lite bara, men det kändes som det. Klart vi gör sådär. Ja, inga problem. Det är bara att köra. Ja, jag vet inte. Fan. Jag ska försöka vända. Fyrtakt stopp. Tack, stopp! Vilken jävla amatör man är, alltså. Helt sjukt. Jag måste vila. Åh, för fan. Helt slut. Fan, vad mycket mindre man orkar när det är så varmt. Va? Ha? Man orkar ingen när det är så varmt. Nej. Det är ingen flås alls. Nej, vi borde vara nere i stads. Ja. Kan man ringa en Uber eller? Ja. Thank you.
försöka det när man... Jag hänger efter. Nu är jag tillbaka. Det är en annan längre vilken jag hittar den. Jag undrar hur många växter den här hojen har. Jag har aldrig klart på växter växer den. Hör det nu? Så, nu är den tvättad och klar. Inga skador alls. Jag har inte ramlat en enda gång. Va? Ska vi åka och besöka din MC snart? Se vad Lella har att säga. Om han har något kul på gång. Jag är helt dyblöt av svett kan jag säga. Det var 20 grader varmt ute och jag har liksom stångats och brottats med den här cykeln. Och upp och ner för rullsten och gegga och gyttja och... Nej, helt fantastiskt har det varit faktiskt. Superkul. Nu är vi igång igen efter 2 månader och det känns lite så här ringrostigt, men så fort man liksom kommer ihåg vad man har blivit lärd, liksom upp med blicken långt fram, upp med armbågarna, stå på tå, upp, ja, men det, då rullar det på rätt bra och blicken fram längst fram och så ser man att det är så här jättesten som sitter där, kommer gå riktigt åt helvete och så cykeln bara plupp, åker rakt över, inga problem alls. Det gäller bara att våga och håll blicken längre fram, få cykeln jobba istället för jag motarbetaren, känner jag, som jag har gjort hittills. Ja, kul! Fortsättning följer!